Hejsan, god morgon och välkomna till ännu en ny vlogg. Jag har ju alltid haft en idé om att göra en vlogg då jag tar hand om hela processen själv. Alltså från att jag skjuter skottet till att köttet hamnar på mitt matbord. Så därför tyckte vi att det här var en så jävla bra idé. För jag får ju så himla proffsig hjälp här av yrkesjägare och de som jobbar i slakteriet och allt. Jag ska försöka göra så mycket som möjligt själv. Men det är jag inte klar av, det kommer jag få hjälp med. Det ska bli så spännande att se hur det går. Vi kanske inte ens lyckas skjuta något. Då blir det ingen film. Nu undrar ni säkert vart jag befinner mig då. Och jag befinner mig på... Östermalma! Ska vi se, jag tror de är här borta någonstans. Här har vi er. Tjena. Tjena. Alla sitter med sina lurar. Har ni fått lite kaffe? Nu har vi fått kaffe. Vad bra. Jag tänker att ni ska få testa på lite hur det är att vlogga, så ni kan ju ta kameran och... Tackar. Vad sa du? Presentera dig. Vem är du? Okej, Tobias Borg heter jag och jobbar som yrkesjägare här på Östermalma och är ansvarig för vildparken och de praktiska delarna med jakten och naturvården på Jägarförbundets marker på Östermalma. Nice. Nu är det din vlogga. Du är lite bättre med. Ja. Jag kan inte hålla mig för skratt. Ja, jag heter Martin Kjellberg och är chefredaktör på Jägarförbundets tidskrift Svensk Jakt. Ska du vara med i skogen idag? Nej, jag ska inte vara med. Det får ni klara själva. Okej, Tobbe får ta hand om er. Ja. Det är han som kan skogen här. Jag har en liten kul grej här. Jag tänkte att någon ska få på sig den här, för vi ska ju trots allt på Pirs. Då måste vi ha den här. Man gratulerar, den är fin. Visst är den? Ja. Vill du testa? Det var ju stiligt faktiskt på den marken. Får man se ett leende? Jag ska ju inte jaga idag, men jag får väl vara modell här. Nej, det blir varmt. Kan du köra i den här idag, Karolina? Alltså, jag tror jag hoppar det. Ja, men jag faktiskt. Jag kommer inte komma där. Martin, ni sitter väl redaktionen här uppe? Mm, vi sitter två våningar upp. Ska vi upp och kika lite snabbt då? Det kan vi göra. Hur ser det ut hos er? Häng på. Tjenare, tjenare! Så det här ni håller hus? Här kommer... Hej på er! Hur står det till? Det är bra, tack. Hur är du? Jag mår bra. Vi ska ut och pirscha. Jaha, vad spännande. Mm, verkligen. Jag var tvungen att bara komma förbi och se lite hur ni har det här. Ja, det är klart. Kan inte du bara presentera dig? Vad gör du här? Och vem är du? Jag heter Camilla Fredriksson och jag jobbar som redaktionsassistent. Så att jag har hand om... ekonomi, lite budget, hanterar utskick utav tidningarna till medlemmar. Kul! Mm. Och du har ju kontoret med the best view, har vi konstaterat här. Alla gånger faktiskt så skulle jag nog säga att det är så. Man blir lite bortskämd faktiskt. Det är Camilla som håller ordning på oss här. Är det så? Utan henne skulle det inte bli något bra. Martin, kan inte du visa var du sitter då? Ja, absolut. Det är... Jag håller på nu och gör Svensk Jakt nummer 4. Jag har ett uppslag i tidningen som heter Ögonblicket som kanske någon känner igen. Här handlar det om en älg som har jag ser det. Den här ser jättekul ut. Vad gör älgen? Den är på något... Den är uppe på ett lastbilsflak här. Så det här kan man alltså läsa om i nummer 4 sen av Svensk Jakt? Det är en liten sån här bildspecial kan man säga som vi har. Ja. Ni får köpa tidningen. Ja. Eller ni är medlemmar framförallt. Ja, just det. I Jägarförbundet. I Jägarförbundet. För då får man ju er tidning, va? Det får man. Om man är medlem med tidning. Man kan även vara medlem utan tidning. Men det rekommenderar inte jag. Det tycker jag inte man ska vara, utan man ska ha tidning. Ja. Och jag tycker ju tidningen är bra. Ja, vad kul. Vi uppskattar alla våra fans. Det är bra. Glada tillrop och sådär. Så det här är alltså alla omslag från år 2000? Ja. Undrar om det är någon som minns kanske några av de här omslagen? De ligger ju garanterat i någon jaktstuga någonstans. Oh ja. För det har jag ju märkt. Men jakttidningar, de har ju ett långt liv. Ja, Svensk Jakt är ju en av Sveriges allra äldsta tidskrifter faktiskt. Som fortfarande då är i
ges ut. Vi har ju kommit ut sedan 1863. Mm-hmm. Det där är jag. Det där är Lars Nilsson som är biträdande chefredaktör. Han sitter också här. Och Camilla som jag också träffat och som är avdelningsassistent här. Det är ett ganska stort gäng att hålla ihop och så, men det är roligt. Ett bra gäng. Nu tror jag att det är perfekt att bege sig ut faktiskt. Mm. Så nu ska vi ut och pyrsa och förhoppningsvis så hittar vi någonting. Skitjakt på det. Tack så mycket. Då beger vi oss. Nu kör vi igång. Nu vill vi jaga lite. Ja. Ja, Karin, då åker vi ner till skjutbanan först och gör kontrollskottet som vi alltid gör på till mamma. Så vi vet att grejerna går rätt innan vi går ut och jagar. Yes. Bra, då kör vi. Ses vi ner. Det vi ska göra nu, det är inget konstigt alls, utan vi ska ta och skjuta ett skott med den jaktammunitionen som du ska jaga med. Mm. Mot den pricken där, och du sitter där så att både du och jag är nöjda med det så är vi färdiga att jaga sen. Nice! Ja. Den var fin! Ja. Kolla nu hur mycket du vill ha ner den ungefär. Ska jag sänka den eller vad du vill ha? Sänka den. När du vill sen då kan du vara osäker och så kramar du bara av skottet på den sen. Yes. När du vill. Känns det bra? Ja, det tror jag. Det ser bra ut. Jag ser skottet. En sån bit tror jag ifrån mittapulten. Så, så ryker in snö. Skitjakt var idag. Tackar, tackar. Tackar, det behövs idag. Hej, Sveis. Ja. Det känns faktiskt inte som det blåser någonting. Man vill väl att det ska blåsa lite när man ska pyscha. Det mest optimala är om man har solen i ryggen och vinden i ansiktet. Ja. Nej, så nu vi börjar på torpesta delen här. Nu har vi lite flyt så finns det några ställen där det är liksom smält bort lite grann så vi kan gå lite mer tyst, för det är som sagt lite lätt skrapigt ute kan man kanske säga. Ja. Men vi ska göra vad vi kan. Ja. Spännande. Vi ska stanna här, sen ska vi se. Ska vi försöka knåta ut här en bit. Är det en foderplats där? Ja, där är en foderplats. Så att det verkar stå en hel del linda och kalv om jag kan se. Sen såg ju du när han gjort det uppe i berget där. Mm. Nej, så vi hoppas de kommer till oss nu så vi slipper röra på oss. Precis, ur många aspekter. Men framförallt att det inte låter så mycket. Men vi hoppas nu på sol nu så de kommer fram. Ja. Vi försöker att smyga så tyst det går. Men ni hör ju. Nu är vi tillbaka till bilen. Vi bryter för lunch. Man kan inte pyrsa när magen kurrar. Då var det dags igen. Nu är vi mätta och belåtna. Här är sådana backar, jag kan lägga fullt med okladen bara. Längst där borta har vi lite hjortar som, de går över isen va? Mm. Var tror du de ska nu då?
Förhoppningsvis dit vi ska. Vi ska smyga genom skogen ut på titta och spåna av ett hygge och en liten åker här inne, tänker jag. Ja. Vi sätter oss där och ställer solen. Har vi lite tur så kommer de upp till oss där. Det kändes som ett bra skott. Ja, men jag tyckte det såg bra ut. Jag tyckte den tecknade i alla fall, så vi får se. Jag såg inte något genomslag just på sekunden, men vi får se när det kommer fram. Låt dem. Ja, det är lugnt att kolla perfekt. Då borde den ligga här borta. Grattis! Den har inte gått långt än, 50 meter kanske? Ja. Stort grattis då! Tack. Vad roligt! Mycket. Gick ju alldeles utmärkt. Jag är skakis. Ja, det är perfekt. Ja, vi har slitit i alla fall. Ja, det har vi gjort. Det var ju lyckat. Ja. Vad härligt. En fin träff, va? En jättebra träff är det. Lunchen gjorde nog sitt kanske. Jag tror det, vi behövde bara mat. Sen är det avsett. Det var det som vi behövde. Nu börjas det då. Nu börjas det, ja. Nu ska jag ta hand om den här. Från skott till bord. Mm. Då ska vi ta den här till slakteriet. Ja. Så va? Ja, om man skjutit så får man dra ut det. Det är klart. Let's go. Då går vi. Nej, 200 meter kvar bara. Bara få ut för värmen. Ja. Oh, vilken lycka. En smal hind. För ett tag där så trodde jag verkligen att de skulle dra ifrån oss. För de tittade upp så vi låg asstilla aslänge. Och sen lyckades jag få till ett skott. Och det satt bra också. Så det känns jätteskönt. Nu börjar allt det roliga arbetet. High five. Är det bra? Då kör vi slakteriet. Och så ska du få den här filmen. Ta på dig. Men. Tackar. Varsågod. Det är bra. Är det sant? Ja. Men vad? Ja, du står så här på det. Jaha! Så här. Så ja. Finns det någonting nu som kan saknas?
Då har vi allt. Ja, det, är, det finns ibland kan man ha sådana här för skägg också. Det har jag. Nej, då, inte jag heller. Perfekt. Då så, då kör vi. Och nu är jag tillbaka på Östermalma. Idag är det dags för styckning. Jag kommer få hjälp av ingen mindre än. Tada! Tada! Du kan ju få presentera dig själv. Om du vill testa och vlogga själv, kan du ta den? Ska jag hålla i den här själv? Ja. Pontus heter jag. Är slakteriansvarig på Östermalmas vilthanteringsanläggning. Den ligger här. Så nu ska vi gå in och klä på så vi kan börja stycka. Skoskydd har vi bakom dig. Hårskydd har du där. Engångsrock eller vill du ha en ordentlig styckrock? Hur ser en ordentlig styckrock ut? En bomullsjacka. Det låter coolt. Ja, då kör vi den. Klart jag vill ha en ordentlig. Ja. Så! Men gud, så bra. Ska jag stänga den här? Jajamän. Det är så rent överallt. En förutsättning för att det ska kunna bli bra. Ja. Okej, men då sätter vi igång då. Nej, men det är där liksom. Det är ju ett intresse för mig på ett sätt. Att liksom köttet. Och vad det blir utav köttet. Ja. Den här fantasin. Ja, du... Som nu för din del alltså. Den här, den gick där. Och vi fick smyga fram och vi fick göra det här och vi tog hem den. Alltså det blir en hel berättelse. Alltså det blir en livserfarenhet som är utöver. Du vet vart den kommer ifrån. Du vet. Jag kan inte riktigt förklara eller beskriva hur det känns att faktiskt har skjutit det här och sen kunna servera det här. Det är en helt annan sak än att gå kanske till Ica och köpa. Ja, du har inget medvetande. Du köper en provbild. Ja. Bara för att kunna äta. Det är så sjukt stor skillnad. Istället för liksom, att bjuda hem folk eller få äta en egen middag. Alltså det blir så självklart för en själv. Ja. Det känns också som att djuren får ett värde också. Ja, det blir ett hantverk. Så! Du ser! Ja, nu ska vi paketera. Det jag tycker är mest fränt är att vi har slängt det här. Det är allt vi har slängt. Liksom när jag har styckat innan, då har den varit halvfull i alla fall. Men nu var det inte så mycket. Tack så jättemycket för all hjälp. Nu får vi se om jag kan laga till någonting av det här. Det får jag hoppas. Då är vi klara för dagen. Därför. Då får vi se hur det går för mig på middagen. Hejdå.
Today's the day. Idag ska jag laga mat. Det här ska bli jättespännande. Så ni ser ju vart jag är någonstans. Jag är inne på slottet. Det är här vi ska ha lunchen idag. De kommer hit och käkar. Jag har en jädrigt bra upplägg här nu. Vad jag ska bjuda på. Let me show you. Det som står på menyn idag är alltså ryggbiffen av dovhjorten har jag valt att jag ska göra. Och sen till det då så blir det rostade rotfrukter och potatis med mörkelsås. Jag tycker fastän att jag har tänkt ut det här bra. Alltså jag kan aldrig laga mat och inte äta samtidigt. Eller jag snor alltid lite av maten. Men det får man göra. Okej. Nu är det förberett. Så nu ska jag åka ner till andra köket faktiskt. För det är där jag kommer tillaga köttet. För de har så här asbra ugn där nere. Men nu byter vi till andra köket. Och nu är det dags att sätta igång med köttet då. Nu är jag här nere på Östermalmas... av deras main restaurant. Då ska vi se. Titta. Det här är alltså en jättegod blandning som jag har fått som är tydligen väldigt gott till viltkött. Svartpeppar, vitpeppar, timjan och enbär som är blandat. Gud vad fint det blev. Oh, det ser så proffsigt ut. Nu ska de här in i ugnen. Vart du hoppar den? Sådär. Så. Och den in. Och sen... termometer. Så. Och sen du trycker på varmet den. Där, termometer. Nu startar den sig själv. Så nu ska jag bara vänta. Ja, det är bara vänta. Perfekt. Ja, men titta. Det kan inte bli mer perfekt. Nej. Okej, köttet blev jättebra. Så nu ska jag ta med det upp. Ja, och vi vilar där vi vilar där. Så yes. Jag ska få vila lite och sen så om en halvtimme kommer de. Mm. Så nu tillbaka till slottsköket. Och tillbaka här igen. Så. Rotfrukterna i ugnen. Och sen, mina vänner. Ska jag laga mörkelsås. För första gången i mitt liv. Jag blir skitbra det här. Gud, jag måste duka också. Bara. Voilà. Okej, nu kör vi. Nu ska jag bära in det här och så får vi hoppas på det bästa. Go, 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 go.
du var hämta en portion till. Jag kan ju det fan på. Och nu är jag klar. Fasen vad kul det här har varit. Jag tänker att jag avslutar nu den här vloggen ifrån slottsköket här på Östermalma. Jag hoppas att ni uppskattade att kolla på det också. Och jättetack till hela redaktionen på Svensk Jakt som gjorde det här möjligt. Tack för mig. Kul att ni kollade. På återseende. Hejdå! Vad bra. Mm. Det var synd att du missade det här, men vad fasen. Men det finns ju lite kvar till mig. Ja, det är bara att hugga in. Potatis är utsökt. Vad bra. Övriga delar verkar ni ha mumsat i er ordentligt. Ja, ja, det är slut. Jag är nöjd med det här, det var väldigt gott. Det är bra, det är bra.